Ja, men vad, vad, vad är det nu verkar med någon efter tiden, Anders? Ja, det tar fel av vasen sen. Jag vet, det är på tal av vasen. Celui qui dispute son dernier Tour de France, il va trouver terre dans quelques jours, c'est très bien. Mesdames et messieurs, le champion du monde, Marcel Kittel.